Hej och välkomna till maraton-VM i kanot här i Vaxholm. Det var i Berlin OS 1936 som kanoten kom med på OS-programmet första gången. Och då bestämde man också att man skulle ha separata världsmästerskap. Och det första VM:et hölls just här i Vaxholm på de här vattnen i augusti 1938. Och i vårt filmarkiv har vi hittat ett inslag från det första VM:et. Lägg i slutet här märke till det tyska lagets skrämmande, olycksbådande nazisthälsning. Vaxholm 1938. Det har varit världsmästerskapstävlingar i kanot i Vaxholm. Det är också en mängd länders bästa paddlare samlats för att under två härliga solskensdagar kämpa om mästartitlarna. Sverige blev bästa nation och hemtog 6 VM-titlar av 13. I tältlägret finner vi de bägge tjeckiska mästarinnorna Pavlisovla och Tvolankova som lyssnade till danskarnas förföriska toner. Men vi är ute för att se på tävlingarna. Domare, reporters och hallåmän har intagit sina platser och nere vid stranden ger en herre uppvisning i hur man går runt med en kanot. Slutstriden i tvåmanskanot för damer vanns av de bägge tjeckiska flickorna Pavlisovla och Tvolankova. Enmanskanot för herrar vanns av svensken Widmark, tätt följd av 2 tyskar. Enmanskanot för damer vanns av finskan Kalka sedan Pavlisova diskvalificerat. Här har vi de bägge tyska segrarna i tvåmans kanadensare. Även i fyrmanskanot tog det tyska laget hem VM-titeln. Här är de bägge segrarna i tvåmanskanot, tyskarna Tribe och Eberle. Prisbordet var imponerande som sig bör vid världsmästerskapstävlingar. Den dubbla världsmästaren svensken Karl Widmark från Västerås. Den olympiska guldmedaljören tysken Radetzky som bara blev 3. Det segrande tyska laget i fyrmanskanot. De svenska mästarna i tvåmans saltbåt. Nästan 60 år senare är dags för Vaxholms kanotklubb att på nytt arrangera ett VM. Nu gäller det maraton. Det är drygt 300 deltagare från 30 nationer på plats i detta femte världsmästerskap. Idag avgörs herrarnas K1 och damernas K2. Distansen är 40 kilometer. 6 svenskar finns med i tävlingen. Här får ni träffa dem. VM i Amsterdam för 2 år sedan. Tom Krantz, en 23-åring från Malmö, på väg mot sitt stora internationella genombrott. Vid det sista lyftet så är han i kamp om guldet med dansken Lars Kock. Det blir till slut dansken som vinner, men Krantz tar silvret och i Vaxholm så slipper han Kock som nu slutat. Ja, det är min tur nu. Det känns bra. Allting funkar perfekt. Jag har gått igenom mitt material och jag känner mig på hugget nu. Tom är smidig och snabb, men han var inte tillräckligt stark vid OS i Atlanta där han inte lyckades nå finalpassen i sin sprinterdebut på 500 och 1000 meter. Frågan är om OS-satsningen påverkat honom negativt inför VM-starten i Vaxholm. Risker finns det ju alltid. Maratonet är långt och det kommer att ta lång tid. Men jag tror framförallt, jag har till och med en liten fördel i och med jag har kört så mycket sprint nu. Och de andra har tränat mycket maraton och jag är bra våghängare. Hänga på våg, det är ungefär som att ligga på rulle på cykel. Det är som att surfa på en våg framförallt. Men om den andra kör på 100% så kör man själv kanske på 75%. Så man tjänar väldigt mycket att ligga på våg och det är min taktik kommer gå ut på. Jag kommer ligga mycket på våg, försöka spara krafterna hela tiden. Det är tuffa tag som gäller inom maraton. I praktiken är vad som helst tillåtet. Vad är det värsta du har råkat ut för under din karriär så här långt? Ja, i början, när jag började så var man ju lite gröngörning. Man visste inte hur man skulle bete sig. Men ja, det är paddel i huvudet och uppskurna fingrar och ja, det sår lite överallt. Det här är alltså ingenting för veklingar, kanotmaraton. Är du tuff? Veklingar, om jag är tuff.
När det gäller maraton så är jag tuff. Jag tvekar inte, det gör jag inte. Du drar dig inte för någonting? Nej, det gör jag inte. Jag ska vinna och det, ingen får stoppa mig. Här har ni det andra svenska hoppet i herrklassen. Han heter Magnus Siverbrant, är bara 19 år gammal, kommer från Kungälv. Han gör sin VM-debut i seniorsammanhang. Racingspecialister med goda chanser på maratondistansen. Susanne Rosenqvist, brons i K4 i Atlanta, och Maria Haglund, brons 92 i Barcelona. Tillsammans debuterar de här på maraton. Våra chanser är goda om vi har tur och ja, om det inte skulle hända någonting, att vi skulle smälla i någon sten och ja, bli bortkörda av någon annan. Men ni paddlar ju så mycket kortare på racing. Orkar ni igenom det här loppet? Ja, det tror jag. Paddlar vi förnuftigt och tar det lugnt när vi kan göra det, ligga på vågor och hänga så mycket som möjligt, så tror jag att det kan gå riktigt bra. Vilken blir taktiken för er del? Vi kommer försöka dra upp till första vändningen och sen hela loppet och ligga så mycket våg som möjligt. För i en spurt så är vi bland de starkaste. De här lyften, vad betyder de? Hur viktiga är de? De är ganska viktiga. Man måste vara med och liksom inte klanta till det för mycket. Det gäller till att vara med. Och det är vi. Mm. Jag vet ju deras kapacitet. De är otroligt starka. De har fysiken. Deras kanske svårigheter blir ju att orka 4 mil. Det är ju en väldigt stor skillnad från att köra 504 mil. Men med rätt taktik och rätt upplagt lopp så har de stora chanser att kunna vara med och göra upp på medaljerna de också. Bara en enda tävling tillsammans. Ändå räknas Åsa Eklund från Växjö och Lisen Augustsson Nyköping till medaljkandidaterna i damernas K2. För vinner man en världscuptävling så är det svårt att inte få blickarna på sig. Ja, vi paddlar maraton båda två. Så vi paddlar kanske ganska lika. Lika stora. Så blev vi ihopsatta och så funkade det. Bra i Spanien. Varför är ni så bra ihop? Jag tror nog det är främst lite som Lisen sa, att vi är lika stora. Vi har kanske samma frekvens när vi paddlar. Ungefär lika starka. Så det flyter på bra när vi kör tillsammans. Slipper de bara hål i kanoten som de fick på träningen i torsdags så kan det gå riktigt bra för Lisen och Åsa. För orkar, det gör de. De är väldigt uthålliga. Vi har väl i vårt lag präglar om att vi kör väldigt hårt. Vi är, om man då ska använda ordet, proffsiga i vårt tänkande när det gäller maraton. Vi ligger väldigt långt fram. Och maraton är extremt med 3 timmars hård paddling. Och man måste vara otroligt förberedd för att klara av den distansen. Och vi är det. Så det är ju därför alla har så stor chans. Och speciellt de här tjejerna som även har rutinen som är väldigt viktig då. När det drar ihop sig till stora mästerskap. 51 herrar skulle göra upp om medaljerna i herrklassen. Rui Cansio från Portugal tog brons för 4 år sedan i Australien och var ett av de hetaste förhandstipsen i Vaxholm. Men hetast av dem alla, Tom Krantz på hemmaplan. Han skulle få ett enormt publikstöd. Startfältet i väg. Här gäller det att vara fräck och inte trassla in sig med någon konkurrentpaddel eller välta. Det blev en lugn start. Tom Krantz perfekt i väg. Närmar sig första rundningen efter bara några 100 meter. Tom här tillsammans med fransmannen Martineau med nummer 509. Det är danst i topp vid rundningen. René Larsen före Chadley Meek från Australien och Pedro Sena från Brasilien.
Och så Tom Krantz längst bak i bild, sexa. Första lyftet efter 3 kilometer vid start- och målplatsen vid Eriksöbadet. Titta nu på Krantz längst till vänster i bild. Och Tom gör ett mycket lyckat lyft och skaffar sig en allt bättre position. Lyften är lite grann av Krantz specialitet. Och det är holländaren Edwin Denise i den orangea tröjan som går till ledning. Startfältet väl samlat när de går ut på Norra Vaxholmsfjärden. Det var inte lika varmt idag som tidigare i veckan och det blåste ganska rejält. 8 sekundmeter som mest. Krantz är med, långt fram i den gula tröjan. Och lite längre ner till höger, ute i bildkanten, skymtade Magnus Siverbrant. Och än så länge finns det ingen riktig struktur på loppet. Tom Krantz håller sin position längst fram. Precis som han hade lagt upp sin taktik. Att ligga på vågen. Bara hänga med och låta någon annan dra. Men bara efter 6 kilometer så saknas Tom Krantz i tätgruppen. Någonting har hänt. Var är han? Där, på väg upp för slänten vid brofästet, hittar vi Tom Krantz som bryter efter bara 6 kilometers paddling. Det stora guldhoppet borta ur tävlingen. Tom, vad var det som hände? Ja, jag låg ju med liksom, ja, som jag hade planerat och efter 6 kilometer låg på trippelvågen, man ligger på den bästa surfvågen och surfar. Och sen helt plötsligt stack kanoten ut till höger sida. Och först trodde jag att jag hade blivit påkörd där bak, för det händer rätt ofta när man byter positioner. Men när jag försökte styra tillbaka, jag rörde på fotpinnen här, men ja, den gav inget utslag. Så jag bara fortsatte ut åt höger sida och jag förstod inte riktigt vad som hade hänt än. Utan att, ja, styrpinnen funkar inte bara. Sen kom jag in till land och såg att skruvarna hade trillat av och fotpinnen har hoppat av sitt läge. Mm. Och med den där fotpinnen så... Ja, du styr hela kanoten med den. Och utan denna på en racinglåda så har du inte en chans att manövrera kanoten. Som långfärdskanoter och sånt, de har liksom köl så de styr av sig själv. De här racinglådorna, de är så känsliga så utan den klarar du inte det. Dina tankar när du förstod att du skulle bryta när du klev av där, vad tänkte du då? Ja, det var mycket som gick inom huvudet. För jag kände mig fräsch och allting gick enligt min taktik. Jag låg på våg hela tiden och jag ville inte upp och dra någonting. För jag ligger och sparar mig hela tiden. Och lyftet gick bra och jag kom in som 4-5 och 2 ut och jag kände läget under kontroll hela tiden. Bittert? Ja, det är det verkligen. Det är det. För det kändes bra alltså. Det var guldsmak, men det är materialet som avgör. Gulddrömmen blev bara en dröm för Tom Krantz. Men en svensk är ju kvar på vattnet. Här till höger. Magnus Siverbrant, som aldrig tidigare kört mot så här tufft motstånd, går upp i ledningen. Första årsenioren från Kungälv.
gör en tuff satsning. Men den här gången blev kanske satsningen lite väl tuff för Magnus som så småningom tvingas släppa tätgruppen som snabbt minskar. Magnus får det allt jobbigare i motvinden. Halva loppet avverkat och det är dags för det andra lyftet. Och det är portugisen Cansio som är först. Magnus Hivebrant då? Ja, han ger sig inte. Han har en plats bland de 10 bästa. Klart inom räckhåll. Landslagscoachen Tommy Karls langar vätska. Knappt 6 kilometer kvar av tävlingen och nu är det bara 4 man kvar i tätgruppen. Portugisen Cansio, irländaren Moore, holländaren Denise och så Chadley Meek från Australien. Holländaren försökte rycka, men det betalade sig dyrt. Istället så är det Chadley Meek från Australien som är starkast. Och vinner knappt före Moore och Cansio. Guldet till Chadley Meek Australien, Gary Moore på silverplats och Rui Cansio bronset. 11 blev Magnus Hivebrant till slut. Tom Krantz tyvärr tvingades bryta. 20 par kom till start i damernas K240 kilometer. Ungern brukar hålla sig framme. Agnes Erödy här var med och vann guld i Köpenhamn för 6 år sedan. De här tjejerna då? Ja, nyfikenheten var stor på Susanne Rosenqvist längst fram och Maria Haglund, racingspecialisterna. Vad hade de på gång idag? Sverige som är en stor makt på damsidan. Men det är i racingdisciplinen det. I maraton så har det hittills varit herrarna som dominerat. Rosenqvist och Haglund lägger sig direkt där framme bakom det tyska paret Ramona Portwich och Annette Schuck. Och någonstans alldeles utanför bildkant har det som inte fick hända hänt. Lisen Augustsson och Åsa Eklund har vält med kanoten efter bara 100 meters paddling och tappar hela 5 minuter innan de kommer iväg, genomblöta och kalla. Vad var det som hände efter start, tror du? Ja, jag vet inte vad som hände, men Lisen berättade att vi körde in i en annans kanot. Och hon fastnade med paddeln och tappade den på ena handen. Nästa dag blev hon ett feldrag och då sen bara låg vi i vattnet. Hur kändes det? Vad tänkte du då? Jag tänkte att nu tar vi det lugnt, vänder kanoten och fortsätter köra. Ni tappade ju allt och var sist då, såg ni det? Såg ni? Ja, det gjorde vi. Ni funderade aldrig på att bryta? Nej, man ska aldrig bryta ett lopp. Börja köra. Första lyftet efter 3 kilometer och här får ingen vätska langas till de tävlande. Rosenqvist och Haglund gör ett imponerande lyft. Och de agerar sannoliken inte som några nybörjare fast det är deras allra första tävling. De skaffar sig en liten lucka till tyskorna. Så kommer Lisen och Åsa som har paddlat bra och kommit i kapp de sista i huvudklungan.
Rosenqvist och Haglund ser starka ut. Men det gör även tyskorna till vänster och det tjeckiska paret till höger. Stalicka och Stachowska. Avvaktande tempo i tät trio. Snabbast av alla går Lisen Augustsson och Åsa Eklund längst till höger. Som nu är i kapp huvudklungan. Strax är halva loppet avklarat och det är dags för det andra lyftet. Tommy Karls, landslagscoachen, förbereder för langning. Andra sidan. Vad innehåller den här väskan då? Ja, det är sockerblandning och lite mineraler och även lite kolhydrater då för att få extra energi. Hur mycket dricker de under ett sånt här lopp? Det beror på värme och temperatur då, men den här gången så har vi ungefär 4-4,5 liter då. Svenskorna. Först upp ur vattnet och inte den minsta tendens till trötthet. Och det här har de tränat på. Vi har lagt ner mycket tid på lyftet för man kan tjäna väldigt mycket på det. Och det gör att man får ett par extra båtlängder och man kan lugna och ta sig vidare till nästa då, situation. Nästa par här. Ja. Lisen och Åsa har snabbt blivit publikens favoriter och de fortsätter att avancera genom fältet. Och gör åter ett lyckat lyft. Så till det andra varvet där tjejerna kommit ikapp flera utav herrarna som släntat efter. Och alla vill hänga på vågen så mycket det går. Och allra mest hänger Susanne och Maria sparar krafter till slutet. Fortsatt avvaktande i täten. Sverige, Tyskland eller Tjeckien. Knappt 6 kilometer kvar inne i viken vid Släpan. Och nu är det dags för Rosenqvist och Haglund att på nytt ta kommandot. Medaljen säkrad för det svenska paret. Men ska det bli guld, silver eller brons? Här en kamp om fjärdeplatsen. Augustsson och Eklund slåss med engelskorna Bapty och Davy. Rosenqvist och Haglund fortsatt avvaktande i tät. Sista lyftet och knappt en kilometer kvar. Susanne Gunnarsson nyfiken vid sidan av banan. Imorgon ska hon köra K1. Får se Rosenqvist och Haglund rycka. Och här tappar tyskorna flera viktiga meter i kampen om guldet med svenskorna. Och så Lisen och Åsa. På nytt, ett bra lyft. Och nu ska väl ingenting hindra
dem från att klara fjärdeplatsen i loppet. Så till kampen om guldet. Ja, det blir egentligen ingen kamp, för det sista rycket vid det sista lyftet var det som avgjorde damernas K2 40 km. Det blir guld till Sverige. Till debutanterna Susanne Rosenqvist och Maria Haglund. Vilken lyckad debut. Och nästan lika mycket jubel som guldparet får Lisen Augustsson och Åsa Eklund som blir fyra. Guldet till Rosenqvist Haglund, silvret till tyskorna Schuck och Portwisch och bronset till ungerskorna Biro och Rodi. Det var en ganska schysst lopp tror jag. Vi drog ju hela sista biten och då trodde de väl att de skulle kunna spurta om oss, men vi gav oss inte. När de gick upp och tryckte så svarade vi bara. Det var vår plan också inför slutet. Har ni haft någon schaktningsperiod? Ja, lite på andra varvet i början där. Då hade vi lite problem med gräs på fören och sådär. Fast det var aldrig någon fara, va? Nej. Och ni har haft perfekt koll på konkurrenterna? Ja, det blev ju så lugnt i och med att vi var bara tre stycken som var med efter första lyftet. Så att vi har byta platser runt om och det har varit ett lugnt och skönt lopp. Vad har ni sagt till varandra i kanoten? Vi har berömt varandra ganska mycket. Vi har inte varit osams någon. Liksom, vi har inte gapat på varandra någon gång. Utan det var, vi liksom har försökt peppa varandra hela tiden. Mm. Hur högt värderar man en maraton-VM-seger? Ett VM-guld är ju alltid ett VM-guld. Det är klart att det väger väl kanske lite högre i racing. Bara eftersom vi är från början. Det gör man väl. Fast ja. Vi slog ändå de som vann VM förra året på K2500. Så det är lite dåligt motstånd. Det kan man inte säga. Mm. Grattis! Tack! Guld till Susanne Rosenqvist från Lödde och Maria Haglund från Bofors Karlskoga. Och imorgon är det dags för Susanne Gunnarsson. Är du optimistisk inför morgondagen? Nej, det ska bli jättekul. Det ska bli superkul och det känns bra. Och vi är några tjejer som kommer slåss om ett tag, men jag menar, jag känner mig väl tränad så att det blir bra. Sändningen från VM kanotmaraton sponsrar av Guldjack. Den här gången i den tuffaste av alla kanotgrenar. 40 kilometers paddling ger litevis med mjölksyra och sitsår i häcken. Ändå handlar det om att hitta harmoni. Att man kan paddla mjukt, att man inte slår i paddeln, att man får en feeling, en skön känsla att man är ett med kanoten. Vanligtvis vinner hon loppen redan före start. Hennes utstrålning knäcker motståndarna, men den här gången var hon inte riktigt lika säker. Det är många som vet att träna hårdare i år och det är många som har bara satsat på maraton och ingenting racing. Så visst känns det lite pirrigare och jag har aldrig förlorat lopp heller, ett maratonlopp. Så det är lite press på mig själv. Susanne tog täten direkt, följd av brittiskan Anna Hemmings som har tränat för den här tävlingen i 2 år och liksom Susanne är väldigt vass på att lyfta och springa med kanoten. Efter 40 minuters körning var en trio loss. Gunnarsson, Hemmings och holländskan Nicole Balk. Susanne fick slita hund och göra det mesta av grovjobbet. Orkar man dra helt själv ett helt maraton? Nej, det orkar man inte. Ja, man orkar självklart om man är väldigt överlägsen. Men normalt sett så är det väldigt, väldigt svårt. Va? För att får man inte hjälp av vågen i början, då är man såld på slutet. Vid andra lyftet, halvvägs in i loppet, hade holländskan släppt och Susanne Gunnarsson och Anna Hemmings fick göra upp om guldet. Trots att Hemmings är rankad etta i världen var det faktiskt liten matchboll för Susanne. Det är ingen som har slagit henne än. Och de har respekt för henne och hon är duktig taktiskt sett. Hon är väldigt kall och ligger lugnt och väntar och drar väldigt ofta vid rätt tillfälle. Så vi får se om hon gör det idag. Men Hemmings hängde med till sista lyftet, några 100 meter före mål. Susanne valde innespår och fastare mark.
sköt ifrån bra och fick en lucka till OS-kompisen Agneta Anderssons stora förtjusning. Hemmings kom i fatt och spurten fick avgöra. I motvind och med 39 990 meter till ryggalagda var Susanne Gunnarsson starkast och blev för sista gången världsmästare. Nu får det vara bra. Nu är jag obesegrad och nu blir jag bara tuffare och tuffare med åren här, så nu känns det som om nu får de yngre ta över. Fler svenska och Ericsson Mobile Phones. Det är dags för den sista dagen av kanotmaraton-VM i Vaxholm. Så här långt en svensk succé. Igår blev det ju guld till Susanne Rosenqvist och Maria Haglund i K2. Idag bjuder vi på två klasser. Herrarnas K2, där vi har två svenska kanoter i vattnet, båda med chans till medalj. Och så, framförallt, Susanne Gunnarsson, storfavoriten i K1. Där har ni Susanne Gunnarsson. Ska du orka hela vägen in mot mål? Det är knappt 100 meter kvar och just nu så har svenskorna guldet inom klart räckhåll. Tyskorna verkar ha gett sitt. Det verkar bli guld för Sverige. Agneta Andersson och Susanne Gunnarsson, kommer de att klara det här? Ja, det gör de väl. Jo, det blir svensk guld. Susanne Gunnarsson och Agneta Andersson gör det. Vad härligt. Svensk guld. Orkar en stålkvinna hur mycket som helst. Det är ju faktiskt bara 3 veckor sedan guldet i Atlanta. Då gällde det 500 meter. Idag är distansen 4 mil. Ska vi byta grejer? Du tar barnet och jag tar kanon. Första veckan var supertuff. Jag tyckte det var jobbigt att börja paddla igen. Det var till och med som min man satte en affisch på vår dörr, en maratonaffisch som jag är med på. För att jag skulle se det varje gång jag gick in. Så för att jag mentalt skulle ställa mig in på att köra då. Men jag menar, komma igång med träningen och det börjar funka och träffa de andra i maratonlandslaget och vi börjar träna tillsammans. Då börjar det kännas bättre och bättre och nu känns det jättebra. Ja, allt har kanske inte känts så där jättebra. Som när hon landade fel i den alldeles nya svenskbyggda kanoten, läppstiftet som hon kallar den. Kanske ett segervapen i Vaxholm. Det här med maraton, det är ju nästan en helt annan idrott än den racing som du håller på med i vanliga fall. Ja, det är det. Det är ju så fruktansvärt skillnad just att man måste paddla mycket mjukare för att spara energi i kroppen då. Om man ska hålla på 3 timmar. Plus att man springer då och gör lyft då. Man ska försöka vara så snabb som möjligt i dem för det är där man kan rycka sen efteråt. Så det är annorlunda, det är en stor skillnad, men det är roligt. Men du, det är tämligen få som dubblerar, som kör både racing och maraton. Det är en svår kombination. Ja, jag vet några stycken som har gjort det och de säger aldrig mer. Det är en svår kombination, men jag tror att jag är en sån människa lite grann. Vältränad, rätt kost, rätt allting. Då blir inte sjuk. Det gäller ju att man inte blir sjuk direkt efter OS då. Man är ju så nerkörd i kroppen så att man försöker då hålla sig frisk genom att äta. Du kanske gillar att göra det lite besvärligt för dig. Kanske. Lite speciellt kanske. Vad är du mest orolig för under ett lopp? Är det att du ska ramla i? Nej, det är att jag inte ska orka sista halvtimmen. Det är det jag är mest orolig för. Jag är lite feg. Jag vill gärna dra då, sista biten. Då, och drar inte jag sista kilometerna, då tror jag då blir det nog svårt för mig att vinna. Jag vill gärna ligga först då. Så det är det jag ska göra, hade jag tänkt. Igår, efter bara 6 kilometer av herrtävlingen, försvann det stora svenska guldhoppet Tom Krantz när fotpinnen lossnade. Något liknande får bara inte hända igen. Det svenska landslaget har tagit lärdom av gårdagen. Det här är Tim Krantz från Malmö, Toms tvillingbror, som tillsammans med Magnus Sköldbäck, klubbkamraten, ska försöka ta medalj i K2. De har inte lämnat någonting åt slumpen.
Fotpinnen, den sitter som gjuten. Nej, jag har precis kollat det, så det sitter där nu, så jag vet inte. Det är ingenting som ska lösna här i varje fall. Och vi tänker gå för guld och det är det enda vi tänker göra. Ingenting annat. Här har ni det andra svenska paret, Henrik Folkesson från Lund och Eivar Hemege från Solna. Båda rutinerade med stor kapacitet. Alltså två svenska kanoter att hålla reda på idag. Deras förutsättningar och chanser är ju väldigt stora idag. Och å andra sidan är väl kanske K2-loppet det som är det tuffaste under det här VM:et. Det finns så många båtar som har chans att vara med och kriga i toppen. Och självklart så är de svenska båtarna med. Eller vi hoppas ju räkna med att de ska finnas där uppe. Här har ni de stora förhandsfavoriterna till guldet. Steve Harris och Ivan Lawler från England som vann senast vid VM i Amsterdam 94. 41 kanoter till start och häng med nu för här blir det en riktig kraftexplosion. När 82 kanotister sätter högsta fart mot den första rundningen efter bara några hundra meter. Det gäller att skaffa en bra position när det blir trångt och alla vill fram samtidigt. Och trångt är precis vad det blir. Norrmännen Rasmussen och Nybacken först. På fel sida om bojen. Egentligen en diskvalificering. Och det är fler som ska diskas. Men kontrollanterna har överseende med detta den här dagen. De båda svenska kanoterna är med i huvudklungan. Bästa starten får Folkesson och Heja med. Igår missade Lisen Augustsson och Åsa Eklund en medalj när de välte strax efter starten. Spanjorerna Villalobos och Medrano drabbades av samma öde idag och tappade flera minuter innan de kom iväg. Medaljchansen naturligtvis borta. Pannkakan är ett populärt skär, inte minst för svanarna. Men de höll sig på avstånd idag när de var omringade av världens bästa maratonkanotister. Här på väg upp mot det första lyftet. Efter 3 kilometers paddling. Lyften kan vara upp till 1 kilometer långa. Men arrangörerna i Vaxholm tänkte på publiken som fick se ett lyft på bara 75-80 meter. Och de fick se Henrik Folkesson och Ivar Hemege till höger göra ett mycket bra lyft. Gå upp i ledning. Och lite senare kommer även Tim Kranz och Magnus Sköldbäck. En bra början för båda de svenska kanoterna. Och Tim Kranz och Magnus Sköldbäck, som var lite efter till en början, går upp i ledningen på norra Vaxholmsfjärden. Och i tätklungan finns alla medaljkandidaterna väl samlade. De svenska kanotisterna har kommit överens om att försöka vara aggressiva, att hålla sig där framme hela tiden. Men Hemege och Folkesson är bekymrade. Det finns ett litet hål på ovansidan av båten. Hur mycket ska det påverka deras paddling?
Nu är det fem kanoter i tätklungan. Det är de här fem det står emellan. Det är de båda svenska paren, engelsmännen, danskarna Solgård och Christiansen och spanjorerna bröderna Jesus och Roberto Villaverde. Andra lyftet efter drygt halva distansen. Folkesson och Heamege fortsätter att imponera på land. Och Sköldbäck och Krantz också fint med. Sverige kanske på väg mot nya medaljer. Och det här gillar publiken som har varit betydligt större idag. Kanske 3000 vid land. Plus alla de som följde tävlingen längs med banan. Som bäst har Sverige lyckats ta en bronsmedalj på den här distansen. Det var 1992 i Brisbane då Magnus Sköldbäck tillsammans med landslagscoachen Tommy Karls tog bronset. Men nu är två stycken med bland de fem bästa. Det är strax dags för det sista lyftet. Bara någon kilometer kvar och det är Sköldbäck och Krantz som attackerar. Men de får ingen lucka. Engelsmännen är snabba och plötsligt mycket mer intresserade av att dra. Folkesson och Heamege tappar här mark och det blir svårt för dem att ta en medalj i det här läget. Precis som väntat så blir det en upploppsstrid. Och engelsmännen som avvaktat sig genom hela loppet tar fram kraftreserven och är i guldläge, bara 100 meter kvar. Men så till höger så försöker Sköldbäck och Krantz ge det sista de har. Men de får till sist ge sig. Guldet, det andra raka VM-guldet till Lawler och Harris. Silver till Sköldbäck och Krantz. De här engelsmännen, de är inte kända för att dra precis. De brukar ligga och snåla och komma på slutet. Var det så idag också? Precis så var det. De är väldigt snabba i rycken så de kan styra klungan. Så de låg hela tiden och vila. Och sen gick de upp på bro här de sista 1000 meterna ungefär. Ja, men hur känns det här då? Att de inte är upp och drar utan lurar er på slutet? Hur känns det? Men jag tycker själv, Magnus, vi drog heller inte så jävla mycket under loppet. Och jag visste att de skulle vara så engelsmännen så jag sa till Magnus nu att vi ska bara hitta en behaglig resa och bara ligga med. För det gör de och tänkte, ska vi också göra det? Så ja, de slog oss i sporten och ja. Jag känner ändå att vi kommer på slutet där. Det var inte halv meter högst. Jag känner lite grann att man missar den ändå, även om man är glad. Känns det som att ni har vunnit en silvermedalj eller förlorat en guldmedalj? Vilket är det? Nej, för 4 år sedan tog jag brons och nu tog jag det är silver. Så det är 2 år till, så blir det guld. Ja, känner du bra? Ja, det känns bara i min första internationella medalj. Så det är helt nöjd. Det här var den bästa insatsen som Sverige har gjort på den här distansen någonsin i maratonsammanhang. Sköldbäck och Krantz tvåa, Folkesson och Heamege en femte plats till slut. Då är det dags för damernas maratonlopp med Susanne Gunnarsson. Susanne har ju perfekta förutsättningar. Hon är stark, uthållig och är bra skidåkare på vintern. Men här i det sydafrikanska laget finns det med en tjej som egentligen inte har några förutsättningar alls för att paddla maraton. Vi ska träffa henne nu. När hon var 2 år gammal drabbades hon av en mystisk virussjukdom som gjorde att hennes högra ben förtvinade. Idag har hon ingen kraft alls i benet. Hon kan bara gå med svårighet. Så Jean Yates blev kanotist när hon var 13 år. Hon tyckte det var lättast.
Jeannie är 27 år gammal, kommer från Kapstaden i Sydafrika och jobbar som talpedagog på en dövstumskola. Hon älskar utmaningar. Hon vinner alltid damklassen på maratontävlingarna i Sydafrika. Brian Longley är hennes medhjälpare. Han kommer att spela en huvudroll för henne under tävlingen idag. Det är bara ett par minuter kvar till start. Jag vet inte så mycket om de europeiska tjejerna har inte paddlat mot dem tidigare. Men jag ska bara köra så fort jag kan. Det blir taktiken idag. Susanne Gunnarsson och danskan Jeanette Knudsen, goda vänner, båda tillbaka på toppen efter barnafödande. De skulle försöka samarbeta med farthållningen. Och försöka skaka av sig starka holländskan Nicole Bulk. Och det nya engelska stjärnskottet, engelskan Anna Hemmings, bara 20 år gammal. 30 tjejer på startlinjen. Distansen alltså 40 kilometer. Och danskan med nummer 662 kommer snabbt iväg. Men det gör också Susanne Gunnarsson i sin lila kanot. Och Gunnarsson drar sig fram till spets in mot den första rundningen. Det var problem för herrarna. Och även Susanne har svårt i vinden. Kraftig sidvind och hon får parera in mot den första bojen. Tvingas bromsa men kommer så småningom igång. Jagad utav engelskan Hennings närmast. Danskan på en fjärde plats. Så är de på väg mot det första lyftet. Susanne Gunnarsson drar i motvinden. Skulle motvinden gynna hennes starka fysik. Det var hela tiden vindväxlingar. Drygt 10 sekundmeter ibland. Susanne vet att engelskan är en duktig lyftare. Själv visar hon sina kvaliteter direkt. Säkert, samlat. Och Nicole Bulk. Holländskan är med tätt bakom. Och vid första lyftet är Jean Yates med bra med också. Nu bara 40 sekunder efter täten. Hon har specialtillstånd för det här. Brian och Brendan får bära henne och kanoten. Men de får inte springa förbi någon. De får bara hålla hennes klassering. Men hon har fått en drömstart. En bit ut på det första varvet på Norra Vaxholmsfjärden så är det Gunnarsson, Hemmings och Bulk som är tillsammans i ledningen. Ett avstånd som växer allt mer. Det skulle bli de här tre som skulle göra upp om medaljerna. Idag var Susanne Gunnarsson på jakt efter sitt tredje raka VM-guld i maraton. Och Jean Yates hänger på. Hon är här bara någon minut efter täten. Thank you.
Susanne Gunnarsson överlägset mest rutinerad av de tre. Förbryllad ser hon ut att vara. Kanske konfunderad över Hemmings. Hur lätt engelskan hänger med. Nu har de tre blivit två. Nicole Bulk, holländskan, orkar inte följa Gunnarsson och Hennings. Hennings som inte visar några som helst tendenser till att tröttna i sin stora VM-debut. Andra lyftet. På land finns maken Rolf Gunnarsson, beredd för att langa vätska. Men Susanne vill inte ha någon. Hur gick det med vätskan här? Ja, hon ville inte ha den. Och det visste jag kanske. För att hon kommer att få den här en ny då om ungefär 15-20 minuter. Hon hade kvar i sin väst. Och då vill vi inte belasta henne med tyngd. Går hon från land nästa gång då? Nästa gång från land, ja. Vi står på en stenkista ut som vi hittar på i vassen där. Så att det ska gå bra. Hur tycker du hon såg ut? Lugn. Fräsch. Jean Yates på väg in mot det andra lyftet. En kanotist använder ju benen att paddla med också. Man trycker med fötterna mot fotbrädan. Men det kan ju inte Jean, så hon är svårt handikappad på den punkten. Hon paddlar på ren armstyrka. In mot andra lyftet. Brendan och Brian står beredda. Här ligger hon på 11:e plats, bara 5 minuter efter täten, en prestation. Och där framme i täten så ligger Susanne Gunnarsson på vågen. Försöker spara sig. Men Hennings vill inte göra hela jobbet. Utan låter Susanne gå upp och dra. Så här såg det ut under långa stunder av loppet. På väg in mot det sista lyftet. Och på land kan publiken följa de två i täten. Agneta Andersson, guldpolaren från Atlanta. Håller tummarna för Susanne. Ska loppet avgöras här? Precis som i damernas K2 igår där Susanne Rosenqvist och Maria Haglund gjorde ett ryck. Där de sprang ifrån tyskorna Portwich och Schuck. Och Susanne gör ett utmärkt lyft. Hon får några meter. Här. När engelskan har problem att komma i kanoten. Har engelskan gjort sitt? Ska rutinen fälla avgörandet? Engelskan som har en
Fin teknik, den är hon känd för. Jobbar mycket med benen. Nästan en optimal maratonteknik. Hon försöker, men Gunnarsson är starkast och vinner sitt tredje raka VM-guld. Men det är knappt. Mycket knappt. Och Susanne är trött. Mycket trött. Jag visste att hon är segare, men, eller rättare sagt mentalt så är jag starkare. Jag visste att jag hade ett övertag där, mentalt. Så tänkte jag att hon kanske inte kommer fatt med. Har du varit trött där någonsin? Nej, det har jag inte. Aldrig. Det var jobbigt. Det var mitt sista maraton. Nu får de yngre ta över. Nu blir det skidor i vinter. Ja, det hade jag väl tänkt. Jag kommer träna skidor som vanligt som jag brukar göra på vintern. Jag kommer inte åka på någon vårläger i kanot och så jag kommer vara hemma lite mer nu. Målsättningen där, vad blir den? Har du bestämt dig för det? Nej, det har jag inte. Jag tycker bara roligt. Jag har alltid tränat skidor på vintern. Jag tycker det blir roligt att tävla nu. Men du kommer att tävla på allvar? Ja, det kommer jag göra. Helt klart. Grattis. Tack. Och så paddlar Jean Yates mot mål. Hon är 11 fortfarande, hon blir det i mål. Hon har tappat en del, men hon är bara 17 minuter efter täten. Hon berättade att vind och vågor gjorde det svårt för henne. Men det var ju lika för alla, tyckte hon. Hon gick de sista kilometerna på ren vilja och det var den hårdaste tävlingen någonsin, tyckte hon. Susanne Gunnarsson vinner, Anna Hemming silver och Nicole Bulk brons. Jean Yates på 11:e plats ifrån Sydafrika. Man brukar ju säga att alla som kommer i mål i en maratontävling är segrare. Och när Jean Yates kommer till laget så väntar vi oss kramar och gratulationer. Men ingen ser henne överhuvudtaget. Men jag utnämner henne ändå personligen till dagens segrare. Maraton-VM i Vaxholm blir en stor framgång för Kanot Sverige och Susanne Gunnarsson får avsluta sin långa karriär med att ta sitt tredje raka maraton-VM. Sändningen från